Jag har jobbat med konst nästan hela mitt liv faktiskt. Och det är egentligen de här senaste åren som den har blivit mer naturalistisk. I Utsökt sällskap då refererar ju till både vänner och kärlekar i Rolfs liv. Jag fick idén till utställningen genom en bok, Vänskaper av Erik Näslund. Den gjordes till en utställning som hette Bögar här på Hallwylska. Den boken blev som ett startskott. Det gav mig många bilder, alltså visuellt. Det är väldigt annorlunda att ställa ut i Hallwylska palatset mot till exempel ett galleri. För att här finns en enorm laddning av föremål och historia, och den är ju fantastisk att bli påverkad av. Ett galleri är ju i regel en vit fyrkant som man fyller med någonting. I mitt fall handlar det inte om att jag gör en, redovisande utställning. En korrekt återgiven biografi, utan det är en konstnärlig tolkning. Och även om jag har ett tema och ett projekt så tar konsten alltid över efter en viss inkörstid. Målningarna går sin egen väg och det är det som jag ser som konsten. Rolf de Marais har funnits med hos mig väldigt, väldigt länge. Det var en Nils Dardel-utställning på Moderna Museet på tidigt 80-tal. Jag blev väldigt påverkad av den utställningen. Det var en känsla som jag aldrig hade haft innan. Det var någonting som, en kraft som jag kände efter utställningen som var väldigt annorlunda. Och Rolf var ju med i den utställningen. Rolf de Marais var barnbarn i Hallwylska palatset till Walter och Wilhelmina. Han utvecklades ju, tror jag, med mormor mycket som förebild. Han blev driftig och visionär och satsade helhjärtat på sina intressen. Rolfs mamma blev ju förälskad plötsligt i Rolfs lärare. Och det blev en skilsmässa som blev en skandal. Rolf fick flytta då till mormor Wilhelmina. Vad jag har förstått av biografierna så var de själsfränder, mormor och Rolf. Och jag tänker att han kultiverades väldigt på den här platsen av mormors konst och samlarintresse. Men jag tänker också att Hallwylska var senare i Rolfs liv, när han hade sitt eget liv i full blom. Att det var en plats där han var trygg och kunde vara sig själv helt och hållet. Att det var som en frizon, tänker jag. Även om han till viss del var skyddad av bra ekonomi och liksom en trygg social sfär, så var det ju också under till exempel Svenska Baletten väldigt mycket ful kritik och antydningar, rätt så groteskt och plumpt, som handlade just om, som pekade på sexualiteten. Dans kom tidigt in i bilden. Han var väldigt intresserad av folklig konst överhuvudtaget. Och han grundade ju Dansmuseet tidigt i Paris. Sen flyttades ju Dansmuseet till Stockholm. Svenska Baletten grundades ju 1920 och varade i 5 år. 5 stormiga år med turnéer och banbrytande föreställningar. De var ju föregångare, kan man säga, inom danskonsten på så sätt att de involverade konst och konstnärer och musiker på ett nytt sätt i föreställningarna.
Ett väldigt modernt tänkande i det och väldigt vågat. Rolfs roll i Svenska Baletten var ju att han möjliggjorde den, alltså först och främst som drivkraft och idémakare, men också finansiellt gjorde det hela möjligt. Han var en flitig konstsamlare. Han kom i kontakt med samtidskonsten, mycket genom Nils Dardel som han ju inledde en relation med tidigt i sitt liv. Nils kände ju många konstnärer även internationellt. Han tog med Rolf helt enkelt och introducerade honom, och Rolf byggde en fantastisk samling som sen donerades senare till Nationalmuseum och sen blev en grund i Moderna museets samling. Jag tror Rolf var väldigt öppen när det gäller kärleken. Relationerna i hans liv och då också i utställningen speglar ju många olika sociala bakgrunder hos kärlekarna. Ja, det känns väl också som ett väldigt modernt förhållningssätt. Han hade en stor och nära vänkrets. Och han var ju en festglad person vad jag har förstått av biografierna, och jag tänker att Rolf hade ett utsökt sällskap hela tiden och var i fantastiska sociala miljöer i stort sett alltid. Även om de kunde se väldigt olika ut, men han träffade samtidens grädda som jag ser det, både i Sverige och utomlands.